Krille Connys, låt där igen förresten. Krille Connys experiment torsdag. Varje torsdag så kör vi ett experiment. Varje torsdag. Dagens experiment. Dagens experiment är då glödlampa. Den här nya modellen som är lite, jag vet, halogen. Det här blir ju spännande. Ska vi köra på maxeffekt direkt eller ska vi börja med... Fullt grill behöver vi kanske inte köra. Nej, men full fart. Fullt S där. Och sen är den inkopplad. Vad fan slår man på den här då? Nej, men ta det här för det. Vad tiden? Ja, tiden. Sen vet jag inte. Jaha, trycker in där bara. Och sen. Där! Nu kör vi! Ja, den glöder, den brinner! Kolla! Nej. Ja, för fan. Oj. Stark, bright light. Oj! Så börjar metallen där reagera lite. Shit. Oj, den brinner igen där. Glöm lite. Det är på, ja, det, vågen är lite olika i den här, vet du. Oj, där puffade det till ordentligt. Och glöder ännu mer. Jävlar, är det nu? Oj, nu. Du lägger ut det där filmen. Det är plasma! Jag skapar plasma! Nej. Jo, det är plasma. Det var det i alla fall. Kort kul. Ja. oj, mer plasma kanske. Ja, jag såg det här en dag. Det är inte så farligt, tror jag. Ja, det är inte det. Man kan inte rulla sönder grejer. Nej, det är ju skyddsgaller här, liksom. Fan, vad det glöder fint. Ja, men vi klipper det här. Vi filmar det här, tror jag. Ja, det är roligt. Vad ska vi hitta på nästa torsdag? Ja, vad mikrar vi då? Ägg eller något? Kokt ägg? Nej, vi ska hitta på någonting. Vi klipper där. Ha det bra. Tja!